Jocke Blomqvist, det är 15 minuter kvar till avspark i hemmapremiären. Hur är läget? Ja, det känns. Det känns i hela kroppen. Det ska bli jäkligt roligt faktiskt. Så fram emot länge. Jag pratade med Armeiskas tränare här innan och förhörde lite vad han visste om UFC. Vad vet vi om Armeiska? Vi har väl fått lite uppgifter från folk vi känner, men ärligt så vet vi inte. Vi vet inte allt om man säger så. Då kan jag berätta att de har två inlånade från Syrianska idag. Ja. Och att deras nummer 14 är en vass spelare som vi skulle hålla utkik efter. Ja, det ska man ha koll på. Vad är slutet av matchen? 3-1 till UFC. Och vad är publiksiffran? 1400. Det låter underbara siffror. Ja. Tack. Tack.